En stor applåd för brudarna i Kungsparka, Kungsparka! Det gjorde de bra. Tack så mycket. Och det är jättehat här uppe, bara jag säger det. Vi ser att de här värmar upp, det är Mattias Andersson. Och Mattias Anderssons roligaste konståkningsupplevelse, det var nog inte oväntat när han vann JSM nu i vintras. Han hade ju redan två brons och två silver, så guldet var nog ganska efterlängtat. Mattias konståkningsidoler kommer från Frankrike och de heter ju Philippe Candelero och Laurent Tobel. Och för er som kan era manliga franska konståkare så vet ni ju att det är två killar som kan bjuda på show mitt i tävlingsallvaret. Och det är någon som också blivit Mattias signum. Mina damer och herrar, nu ska Mattias bjuda in er till show. En stor applåd för Mattias Andersson! Spent half his life in the Montgomery County jail.
Det är okej. En stor applåd för Mattias Andersson!